Vänta, vi ska se här. Okej, ja. Jag spånade här, sprang upp hit, har tagit mig hit nu och nu vill jag springa upp hit till Camp Bear, få lite loot där nere i South's Camp. That's the plan. Okej? Okay? That's the plan. Jag tror jag drar utan att ta fighten. Lycka till! Tack då. Alltså det sjuka är 1, 2, 3 att han har ju varit nära och slagit mig. Vad fan, hon var då? Har du 62 MMR? Kanske en ut. Så. Ja, det är verkligen så, Elin. Okej, då ska vi se. Titta, varmare kläder. Emote quiz. What's that? Oh, bra. Jag ser ut som Timmy nu. Och då menar jag inte Timmy in game, utan Timmy in real life. Vad är klockan på servern? Clueless. Snart 5 tror jag. Det kommer ju börja bli mörkt snart. Ja, de kan inte ta bilen i alla fall. Det var ett rövbål. Sköter sönder den. Du kan ha skjutit sönder den utan att han skulle höra vart du är, eller vad menar du? Jag körde silence på däcken. She's so bad. Ja, så går det när man dödar mina kompisar. Helvete. Kompis kan du vara själv. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Är det fritt att prata nu? Just nu, ja. Just nu. Nu är jag i Sandy Bay. Nice. Oh, då är du ju asnära. Ja, kommit en bra bit. Ja, för fan. Jag har lärt mig allt om att överleva på den här resan. Men ja. Vart är Robin då? Han är inte det är en bra fråga. Här, eller? Alltså... Utan att säga det... Jag slåss mot en zombie. Utan att säga vad koden är. Det finns ju... Det är kodlås som sitter på... dörrarna där. Så det, och det är lite svårt om man aldrig har varit med och låst upp. För de är ganska gömda. Okej. Okay. Men koderna står i Discord-gruppen också pinnat, tror jag. Ja. Carcant. Kan man så ta sig upp i det jättehöga huset, eller? Det vet jag faktiskt inte. Nu glömde jag min ryggsäck. I'm smart. Det kommer nog mycket snart max quality. Du menar den andra designen som inte var den här tie-dye. Spelet går ut på att överleva. Precis. Så nu är jag ganska hungrig här, så nu måste jag äta någonting. Och ett vapen. Och med skott i, eller? Tack. Oh shit, inte bra. Wait. Han jag dödade hade fan varit och fredagshandlat. Alltså han skulle fan gott och säga. Han hade 4 påsar chips. Asså! Man. Gud vad gott. Är du nära basen då, Robin? Eller? Ja, relativt. Warn. Du fan. Nu är jag tillbaka in my prime. Jag hittar en sporter. Är det sant? Ja, men en sporter faktiskt. Men jag har sikte och mag på min. För det hade han. Jag har också mag, men också ett skott. Jag har 4, 8, 12 gånger sikte. Va? Det är ju mycket sikte faktiskt.
Mycket för pengarna. Det är rustade. Mm. Och jag är vit på mat och jag är vit på dricka och jag har mer mat med mig ifall det skulle vara så. Ja. Yippie. Oh shit. Så många zombies ska jag inte ta mig an. Och så har jag en SG5K och jag har en MK2. Oh, en MK2, det är alltså nice. Men jag har inga skott, det är de. Bara SG5, vi har ingen magt i den. Så det blir single use. Jag har inte kartan uppe så jag springer nu första gången utan karta från span till hem. Jag ser för att hitta. Än så länge så känner jag igen mig. Bra. Du har ju gjort det några gånger. Mm, jag har ju det. Jag hittar lägenhetshus här som är på väg upp innan. Snyggt. Är du med Insta-klonkare eller Bumbi? Ja. Jag skulle göra en avledningsmanöver. Och så stod han precis utanför den dörren jag klev ut ur. Åh, oh, fy fan. Och då vart jag väldigt dödad väldigt snabbt. Och du blev lite räddad. Ja, det blev jag. Ja. Oh. Sånt hände de bästa. Visste alla inte hur var det innan då? Tydligen. Så Chewbacca. Stream snipers! Mm, det var jag, förlåt. Du skickade meddelande till honom. På ditt smurfkonto. Ja, spelar på två konton samtidigt. Det är därför jag kraschar hela tiden. Så hardcore gamer. Nej, jag kan inte se något från det här huset. Military checkpoint. Ja, give me ammo. Fredagsmys till mig för jag hittar chips, okej. Okay. Oh. Eller är det Estrella? Det är Zagoria. Zagoria. Lite starka chips, lite dip. Wallahi. Wallahi. Jag hatar att jag visste vad du pratade om. Men det gör jag tyvärr. Wallahi. Wallahi. Ikväll är det fredag. Åh jävlar, där kom du från ingenstans. Dumma zombie. Jag ser något trähus uppe på en kulle. Det är nära då. Vad fan är det här? Ett stort torn menar du? Ja, typ. Ja, det konstiga tornet kallar vi det. Vi är ju söder om det. Söder om det. Jag ska vara helt ärlig. Jag tappar bort mig lite på kartan här. Men det här... Solen. Solen är där borta. Okej, okay, ja nu. Den går ner i öst. Nu blev jag blind. Man ska inte titta rakt in i solen. Nej, det kan vara farligt. Dåligt är det. Trumhinnorna mår inte bra av det. Ah, ja, det är väl ett torn, inte. Det ser ut som trähus, men det är ju metall. På något sätt. Mm. Alltså, vi har ju trästiger precis innan oss från... Ja, men det är inte trä. På avstånd så lusar det, men det är cement. Och ni är söder om det här. Fan, vad ammo jag hittar då. Ja, precis. Det är ett litet industriområde där. Ja, just det. Här är en trästuga. Nu tittar jag mot kärnkraftverket. Ja. Ja. Du ska mitt emellan det stora tornet och kärnkraftverket. Jag undrar om vi pratar om samma torn. Ja, men tornet är högst uppe på en kulle. Ja, men då är det samma. Sett ut. Ja, där har vi det. Så mellan kärnkraftverket och den som sagt. Det går ju en stig jag ska följa. Det kan du testa. Ja, den går nog direkt till oss va? Om det är samma stig jag tänker på. Ja, den svänger kort efter kullen till höger. Om man springer mot kärnkraftverket. Har du sett hur stället ser ut? Basen? Du vet när du kommer fram, ja. Nej, ingen aning. Det är ett stor byggnad med massa fönster ute. Ja. Jaha, ja, nu har jag två zombies här utanför i ett litet hus.
Ett litet, litet hus. Det lilla, lilla huset. Snart framme. Jag är i Sandy Bay nu. Alltså. Du kanske hör mig skjuta nu? Nej? I am 18 very much. Nej, det var någon jävla ärtbössa. Jag lät inte mycket. Jag är på väg ner för den lilla kulen. Du måste hitta mer mat. Vi är på väg ner i kul. Nej, på Överbro. Tornkullen? Nej. Aha. Ja, då springer jag längs stigen här. Nu springer jag mot kärnkraftverket typ. Ja, just det, vad sa vi att det var för hus? Vilken riktning du ska åt? Sydväst? Ja, sydväst. Right. En byggnad. Grå byggnad, ganska stor. Massa fönster. Ja, jag undrar om det är den jag tittar på nu. Är det så nära kullen? Det är en stenmur precis utanför. Och sen är det lite skog. Några högar av löv här eller något? Vad fan är det här? Jag är så jävla rädd nu. Det är höbalar, höll på att säga. Det är högar. Högar. Är det rätt då? Är det vid äppelträden? Har vi en äppelgård vid sidan av mig? Det är två feta högar här. Höhögar. Det kan det vara. Jag känner igen att det är i närheten i alla fall. Jag är inte helt... Det här var en grå byggnad med massa fönster, men det var inte den uppenbarligen. Varför inte? Det såg väldigt tomt ut. Det ska vara en stor röd dörr. Och du ska se vid den röda dörren ska du kunna se att det är barbed wire som klippar igenom liksom. Okej. Okay. Alltså det är någon liten by här. Det är ju lite olika hus va? Så. Ja, vi ligger väl lite i utkanten. Vi har inte så mycket runt oss direkt. Äppelträdsplantering precis vid oss. Vad fan är det någonstans? Eller så har han tagit sig till det västra industriområdet kanske. Men det kan ju vara där nere där, ja, där vid de husen där vi var lutade. Mm, precis. Det första gången jag spelade. Mm, och där jag tänkte med. Är det en kyrka det här? Ja, det är en kyrka här. Ja, då är han där. Då ska han österut därifrån. Ska österut därifrån? Ja, om du ser det stora tornet, spring mot det. Okej. Är det det där borta? Nej, det var ett träd. Ett träd. Det var ett träd. Vad trevligt. Asho. Är det du? Men klättra då, tjockis. Tack. Så droppar jag mitt vapen igen. Till någon man gillar. Där. Alltid, Jimmy. Ja, men här gillar jag inte någon så det är okej. Okay. Jag har blivit bättre. Fan vad zombiesarna ska komma hit då. Okej. Okay. Nu springer jag till tornet från den här byn. Eller mot tornet. Helvete. Ja. Vänta. Fast, ja, vad menar du? Ska det vara mitt ute i skogen? Jag hittade en bas. Eller? Oj, vart då, Timmy? I staden där vi var. Du kommer komma till en väg. De har en M3S. Är det våran eller? Mycket möjligt. Massa tält. Markerar den på kartan? Ja, inte helt hundra på vart jag är. Vad hittade du nu, sa du? Så, sa du? Bas. Oh. Finns det mat i basen? Mhm. Gött. Du har en kniv. Om inget annat finns det äpplen, hörde jag. Åh, vad trevligt. Jag kanske pallar några. Jag är längst norrut i den här staden. Okay. Ska vi se. Fan, hittar staden jag är i nu igen. Jag är väldigt nära nu. Är det Valdor jag är i? Ja, Valdor, Borf, eller vad fan heter. Jag är lite busy här nu. Lugna ner dig. Jag slog så hårt. Ett stort fält med massa höbalar. Ja, då är det precis innan vägen där tror jag. Alltså stig eller bilväg? Bilväg. Man kan inte farma kycklingar. Man kan bara hitta bilväg här, men det går genom en annan liten stad. Med ett vattentorn. Ja.
Precis. Det är den. Det är den du är i den staden, va? Right? Ja, eller vi är bredvid den. Det är stort i alla fält. Miljarder höbalar överallt. Okay. Eller så ihoprullade, jag vet. Ja, det är i några fält runt oss, så det är svårt att säga vilket fält det är på. För sig, ja, men vänta, för nu ser jag torn. Jag har fortfarande inte hittat tornet på kartan, så börjar jag kanske där. Mm. Ingen safe ställe att vara på. Fan. Vad fan, det måste ju vara här. Vänta, till vänster om kärnkraftverket är det värsta berget på kartan. Lyftkran, den ska vara bredvid. Ja, oh, fuck, jag kan dö här nu. No. Ah, jag fattar inte vilken stad det är. Jag tror jag vet vilken stad det är vid Darwin. Jag ska se om jag kan sätta ut en markör. Alltså, jag fattar inte varför den här kartan laggar så jävla mycket. Ja, han är jagad av zombies. Jag springer. Hilfe. Church. Nu ska vi se. Darwin, jag sätter ut en liten markör där jag tror du är. Jag kan ha hittat precis nu. Eller vänta. Jag tror det är det här där jag målar rött nu. Här någonstans är du. Hur då? Jaha, på streamen. Nej, på kartan ska du kunna se att... Jaha! Åh jävlar! Ja, precis. Så där... Det var kyrkan just hittade när jag slog igång det filtret. Så då ska du ju sydöst därifrån. Ja. På något sätt. Så om du håller på, om du ser powerplant och du ser tornet, så ska du ju springa så att du har tornet på vänster sidan och powerplant på höger sidan. Så kommer du ju till... Ja. Då måste jag vara riktigt nära, det är bara, jag fattar inte vad jag är i bilden eller så. Fan också, jag var uttabbad när du kom den spelare och sköt mig. Nej. Så. Åh, jag ska sluta kolla kartan. Jag kan fan inte göra det samtidigt. Vänta. Jag satte ut en sån markör, lite snyggt och enkelt. Vi har satt ut en markör. Ja. Man klickar på den här plusikonen högst upp i högra hörnet. Här. Markör, jag kan bara symbol. Klicka på kartan. Ja, det kan man också göra. Varför kan men nu, jag inte bort den här? Nu är jag tillbaka till det jag var. Ja, fan, nu är jag inte bort nöjt. Fan också, så onödigt. Jag skulle inte... Oh, varför var jag ute ur kartan så länge för? Han alltså, jag dödade innan var ju fresh spawn. Tänk, så var det han vi dödade i bilen. Åh, oh, här är någon byggnad. Men jag får inte upp. Nej, det där är ett höghus. Då är jag här. Sex skott. Vad fan? Ja, det här är en kamp mot klockan, för nu börjar jag bli riktigt hungrig här. Ja, jag försöker skynda mig. Jag mötte en spelare så han har lutat allting här, så jag bara springer rakt i vägen. Hur går det så snabbt alltså om man inte är en noob som jag? Ja, jag har ju sprungit en typ 50-11 gånger den jävla rutten. Ja. Jag får inte öppet markör. Är du inloggad då, Tim, eller så? Jag trodde det, men tydligen inte. Nej. Fan, här var det många döda kroppar. Nu är vi inom bilvägen, en liten receive a login link. Mindre höghus. Ingen röd dörr. Här är jag också vart. Ah, vad fan. Nej, jag vet inte. Jag springer tillbaka. Jaha. Jag har verkligen... För det ska inte vara i det bland de alla husen, utan det ska mer, vad blir det, öst utifrån, nordöst typ. Det allra lättaste är nog att springa rakt mot det konstiga tornet, sen så tar du sikte från, alltså på powerplant stället och springer rakt ditåt från det konstiga tornet. Men okej. Jag känner att vi provar. För alldeles nyss så var jag verkligen så att jag hade torn på vänster. Vi som ett spider med kraftverk på höger. Men vi provar igen. För det är ju jävla massa skog emellan. Ska springa igenom den eller? Ja.
Ja, men det är väl det som är felet. Nu blinkar äpplet här. Aj, aj, aj. Mitt äpple blinkar. Ja, jag hittade jävligt mycket mat. Jag har aldrig haft så här mycket mat när jag har varit ute. Eller när jag har spanat. Och nu kommer det bli väldigt mörkt väldigt snart här, bara så ni vet. Usch. Jag springer rakt mot kärnkraftverket här, ska vi se. Här är det hus. Vad sa vi, det skulle vara stenmur utanför. Mhm. Typ ja. Några trailers utanför mig. Det är ytterligare en liten stad här alltså. Och jag ser silosarna från... Vänta, stor röd dörr! Ja! Afrometerol, eller? Ja, det är det. Jajamensan! Tack så mycket Citrus för 3 månader! Hello, how you doing? Ja, nu då. Ja, nu är Robin nära eller så kan han lossa upp. Ja, jag är inte så nära som jag trodde. Jag tog fel stad. Men ska inte jag kunna låsa upp om jag vet kombinationen? Jo, det du måste göra att först... Om du hittar detta knycket. Ja, du måste se den röda... Eller öppna den röda dörren. Ja, nu är det bara metal walls här. Ja, och sen så ska du gå till den vänstra pelaren bredvid dörren om du tänker dig. Alltså... Skalla den i mitten av den. Mm. Oj, ja, där vänta. Jag såg någonting snabbt. Yes. Och sen så har du i gruppen har du koden. Mm, den är pinnad. Ja, ska vi se. Och då är det röd kod. Vänta, next dial. Aha. Du måste hålla inne för att snurra. Ja, så du håller inne. Ja, yeah. Då ska vi se. Topp. Vänta. Just en noll. Jag ska se. Ja. Yeah. Hur gjorde man så en tydlig markör, Bumbu? Jag tror bara att man klickade med mittenmusknappen eller något. Ja. Eller dubbelklick. Ja, eller det något. Gjorde man inte. Nope. Jag kan inte göra det, vet jag. Jag kommer faktiskt man inte ihåg hur man gjorde. Jag tror man klickade. Ja. Ibland känns det som att det funkar sämre och bättre. Mm. Jag kan inte klicka. Är du inloggad? Ja. Ah! Ja! Och så stänger du efter dig och så låser du efter dig. Så, jag har typ låsat med. Ja. Det ligger utanför. Mm. Det ligger utanför. Om du låste upp utanför så ligger det utanför. Låser du innanför så är det innanför liksom. Ja. Då ska jag skalla väggen här igen, eller? Vad sa du? Då ska jag skalla väggen igen, eller pelaren här? Nej, du stänger liksom metalldörren och sen så ska du kunna attacha, står när du håller den i handen. Ja, på insidan. Och se till att det är samma kod då när du attachar, så att du inte liksom råkar ändra kod. Jag har plockat upp skiten. Eller vadå? Det ligger på marken där du låste upp, troligtvis. Ja, där. Satt och mycket process. Ja, det är lite jobbigt ibland. Ja. Yeah. Okej, nu håller jag i den. Wipen, så ska vi försöka hitta en ny server. Jag ser konstiga turret nu i alla fall, så jag är hemma. Men nu, vad fan, det är ju mer väggar. Ja, det är ett airlock som man måste öppna två liksom. Åh, satan. Det är lättare att öppna det andra. Ja, okej, men jo. För nu måste jag äta, känner jag, först av allt. Innan jag dör. Kanske. Kan jag få göra en bäckinmarkering? Ja, är det samma... koder. Ja. Det är ju inte så säkert. Nej, men vi ska försöka komma ihåg koderna med och så har vi de här dumbommarna. Och det är inte så många som koder raidar utan de tar bultsaxen och så klipp, klipp. Klipp, klipp. Jag är här vid gasledningarna. Så jag är nära. Ja, jag råkade dö förut. Det var en spelare som var väldigt duktig där och sköt mig. Vad fint det var här inne.
Men vad mysigt. Ja, det finns mycket saker där va. Vad har vi maten va? Åh jävlar, här var det minor för dig. Jag hittade två stycken korten som någon har droppat på marken. Tar du med dem eller? Nej, helvete. Helvete. Ja, det var nog de jag hittade igår då. Va? Oj, organiserat. Ja, de låg liksom bara mitt ute på en väg va? Typ, eller typ såhär. Ja. Under ett träd typ. Ja, i Sandy Bay. Ja. Ja. Då såg jag dem igår. Satan vad ni har lootat. Jamen. Och här var det ruttna stekar överallt. Du kan äta dem om du tar en multivitaminpiller först. Ja. Jaha, va? Det hade ingen ordning. Jag är vid de stugorna innan huset nu, så att jag är 500 meter bort. Ta och luta här ifall det finns något. Hands. Åh, vad gött! Bra jobbat. Ty, ty. Oj, vänta, nu har jag en magsymbol här. Då har du nog ätit för snabbt. Då får du passa dig för. Oj, shit, okej. Okay. För då kan du börja kräkeleras. Det är ju inget bra. Jag ska försöka låsa igen. Jag ser byggnaden. Nej, nu låser jag. Bytte kort. Nej. Sorry. Vattar över. Vänta, spelar det någon roll var jag attachar? Eller bara på höger vägg i allmänhet? Bara du... Ja, det är på höger sidan där. Och bara du är på rätt sida när du attachar så du inte låser ut dig själv igen, det är tråkigt. Ja, det vore ju synd. Varför håller jag in? Eller vad? Ja, då kanske du råkar byta kod nu. Eller, va? Nej. Man ska bara klicka, så du får byta tillbaka till rätt kod om du råkade hålla in. Okej, då ska vi se. Ah, nu vet du vad jag gjorde. Nu har jag steg här utanför. Det är inte den röda dörren. Jag har ett steg. Är det någon? Ja, har du denna dörren som du inte har stängt ännu? Va, jag har inte stängt någon. Jag behövde checka. Ja. Kan inte gå in på kartan och fixa? Kolosat. Jag kommer dö igen nu om jag sätter mig. Ja, det kan jag säga. Det blev en 8 och så. Vad för det du ska vara. Vad fan har du gjort för ful jävla markör? Gjorde en pil! Jaha, ska jag sätta dit en markör där? Ja. Hur fan gjorde man det då? Ska jag fixa den? Vänsterklicks då? Ja, gärna. Jag kan fixa den här. Var ligger den? Jag droppar den precis på marken. Jag är ju för fan... Här ligger du. Här. Nej. Du står på... Vad gör du? Jag ser inte den. Den är där. Är du säker? Vad ska jag skriva då? Jag står på den. Men typ den är inte så doppar jag. Jag inte boss. God it, kan jag få ta bort den så? Här nu då? Tack. Nej, jag kan inte se den. What? Fuck, jag droppar andra då. Nu ligger de bredvid varandra. Det var bokstavligt talat bara att logga in och klicka till mig. Ja, men jag kan inte göra det. Jag har gjort det. Jesus. Nej, nu är jag sjuk med... Åh, nej. Jag får väl försöka stänga igen. Ah, så. Men då blir det rätt där, för att jag höll inte in som en idiot. Och... Jag vet inte, den kom sig med mig och kodlåsen, verkar det som. Jag förlorade alla mina grejer. Jag med. Det är okej för mig. Jag bytte ut ett vapen mot ett annat och fick en kill. Det var det som hände. Nu är båda tillbaka satta. Vad ska jag numrera bort dem? Ja, det gör den själv. Vad snällt. Nice. Ja. Gud, vad trevligt. Hör är du? Gud, vad trevligt. Oj, det var den steken. Måste jag äta mer. Bra, Dodo. Represent. Va? 1 och 2. Men inte för snabbt. Elgiganten gaming. Nej. Vi ska se. Jag ska lägga av med lite skit som jag inte vill ha på mig. Lägg av. Åh, fy. Det bullrar upp till en fis, ni. Skönt. Kör bara. Pull fort. Let loose. Nej, vad fan sorglig var den. Du. Mm. Fast det var trevligt rumseko på den. Ett G, tror jag.
Jag tror det var ett fiss. Nu är det så där jättesnabbt jättemörkt igen. Mm. Snart. Det är hemma på basen. Jag kommer få springa med glowstick. Jag har ju en husmiljö. Prosit. Tack. Och ska du klara hela vägen? Har du något lyse eller? Nej. Vad fan, du håller ju fortfarande i låser. Här ska jag toucha. Jag kan ha skjutit en, ett däck på M3-sen. Nu droppar jag mitt vapen. Ja, men... men jag spelar Rust, okej. Okay. Det förstör. Oh, and the right bag. Jag vill också ha Rust. Du får den där, fuck you. Nu, stopp. Nu, stopp. Nu. Ja, vi förlorar ju alla jävla K-mag med. Ja. Jävla fit. Men nu kommer du inte stå mitt i vägen igen. It's always a lesson learned. Jag lärde mig att jag borde ha inte sprungit in i ett hus där. Nej. Jag borde ha sprungit ut i skogen som Timmy gjorde. Men är det dåligt att äta de där ruttna fläsket? Alltså, inte om du har tagit multivitamin, då gör det inget. Nej, det var jag med på, men jag menar för att jag blir inte någon mättare. Riktigt. Pilen nej, det är låga, det är lite kalorier liksom, där, men det är bättre än ingenting. Ja, men det kan finnas annan. Ja, du kan äta ris som det är. Men ju sämre det är, desto mindre liksom kalorier är det så. Ja, men var det? Fy fan. Jag har inte gjort något. Den där slappa senila röven, vet du. Ja, det är jag. Lägg av. Hade det där varit jag så hade jag suttit och skrattat här. Vadå unknown food can? Ja, man vet inte vad det är i. Det är därför det är unknown. Mystery. Max 3 tuggar. Kollar man bra och sen 5 till, eller? Nej. Ja. Nej, då kräks du. Nu gjorde jag mig själv precis till en grön trafikljusgrej, va? En grön sak. En grön trafikljus. What the fuck? Jävlar vad rags jag har. Nu så, nu är det 3 pilar. Ja, jag är stolt över headshotet jag fick till i alla fall. Ja, det var snyggt. Det ska du ha. 10 poäng plus. Yes. Och en fire place här. Det jag använder. Men vad fan, om man klättrar upp högst upp i ett torn, tror man väl hitta ett par athletic shoes då eller? Nej. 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 Ja. Jag fick 10 plus poäng, 10 poäng till Slytherin. Är du en Slytherin alltså? Ja, men Robin fick mig 5 minuspoäng. Minus 5 poäng till Hufflepuff. What the fuck is that? Och Bumby fick minus 2. Timmy, minus har, 2 du, poäng har du min stream uppe, Timmy, eller? Dumbass. Den ska vara här någonstans bland alla flikar. Vänta lite. Fan är det här? Jag ser ett jävla ljus. Ska jag gå mot det? Gå mot ljuset. Är det någon som har lämnat en ficklampa på eller något? Där loggar jag ut. What? Jag har ingen aning om vad det där. Vart är du någonstans? Jag är uppe i det här tornet som är precis vid... Fan, den är mitt i allt. Den här vägen går nordväst. Det ska jag inte. Hur tänder man? Jaha. Har vi några batterier? Ja, det ska finnas i något mediumtält i ett kartent. Ja, nu kikar vi. Okej. Var ska jag? Ska jag åra med ditåt? Vänta, är det här åt rätt håll? Ja. Eller va? Där är sydöst. Vart fan är jag? Det är åt det hållet. Det är åt fel håll. Jag ska ju sydväst. Det är ditåt. Fatt. I am gonna hungra ihjäl.
Ja, jag börjar hunga mig lite. IRL. IRL. Ja, men jag ska beställa mat snart. Beställa mat snart. Men jag vet inte vad. Sushi. Nej. Nej, burger. Ja, kanske. En fet burger. Som när vi beställde burgare 3 på natten eller vad det var. Ja, du dissar mig. Men min mat aldrig kom. Nej. Och jag beställde en burgare, jag fick 2 burgare och en pizza. Ja, efter typ 20 minuter. En och en halv timme senare hade jag fortfarande inte fått min mat. Så gick jag och la mig när jag hade ätit. Ja, så gick du och la mig. Satt det där i ensamheten och behövde vänta in och skällde på chaufförerna kom fram. Men jag var lite... Bakgrundsmusiken kan vara lite... Doktor. Stänger av den ibland när jag spelar Daisy. Ja, det går att vrida på saker i inventorien. Fan, vad gör man det nu? Jävla ugglejävel satan. Mellanslag. Tack. Vad fan har jag gjort? Jag har inget vettigt i alla fall. Nej, men jag är Hype Train Conductor. Har man det typ hela månaden, eller? Ja. Vadå, har du slutat köra tåget, eller? Fy fan, nu åker vi av järnvägsspåret här. Vem är det som kör egentligen? Det spårar ur, Jag dog på en tågrälse en gång i tiden. Mm, jag med, tack vare dig. Du. Hej, hej. Ja, och så började det regna med. Fucking great. Inte hos mig, det måste vara väldigt lokalt. Eller är det för att jag är inom... regnskur över till... Jag är på andra sidan kartan också. Nu börjar det bli ont om mat. Martin Bum kommer dö så snart. Snart. Jag ser ingenting i basen nu. Jag letar efter batteri så jag kan tända min pannlampa. Men jag hittar ju inte vart det är någonstans. Du har ingen glowstick kvar då från... Ah! Du bara knäppa den, vet du. Vad ni tänker på, Arty? Nej, nu tänkte jag inte alls det, för jag gled ner när jag hade inga handske på mig och då var man ju så orolig. Upptäckte du vad lampan var för något? L. Va? L. L. Va? L. L. Vadå L? Jaha, du menar den lampan? Nej, den bara flöt. Den bara flöt upp i luften. Så nej. Vad menar du? Jag trodde du menade hur man satte igång lampan. Vad stod det för lampa på andra sidan? L. L. Okej. Åh, nej. Ja, alltså det är ju mörkt. Men I'm gonna die. Jaså? Ja, jag har rött i både törst och hunger. Och jag är fryser och jag är sjuk. Det visar bara på att du inte behöver sånt. Ja, det är det jag säger, va? Det visar på styrka. What doesn't kill you makes you stronger. Det som inte skadar dig är starker. Ligger ner i marken. Är det någon som vet på rak arm vilket tält som har batteri? Jävlarna. Som är... Där du hittar maten. Va? Varför jag stod ju där? I medium-tentet där. Ska måste det finnas. Gå in i det lilla. Ja, provar. Jaha. Vad does no skill you scary skonker? Jag var här. Jag var... Oh my god. Tack, det blir så bra. Så nu ska jävligt jag... svårt att springa på en väg som man inte ser. L. Där så. Jag försöker att göra mig lite varm. För jag är så het. Det är jag ibland. Risken är ganska stor att de kommer att köra på den här vägen om de tar bilen. Ja. I och sig förstörde jag bilen, så never mind. Är det jätterisk att springa runt med pannlampa på så att alla ser basen? Ja. Då skiter vi i det. Men nu funkar den i alla fall. Alltså, det syns inte så mycket i basen. Folk vet ju att vi har en bas där, eller? Det måste ju folk veta nu. Ja, vi har haft folk utanför flera gånger. Ja. Men... Det är ju sämre om du springer ute med någonting som lyser. Just nu springer jag på ett öppet fält och lyser som en jävla spotlight.
Hell yeah. Men jag kan inte se någonting annat så jag måste. Faktiskt där. Är ens på väg åt rätt håll fortfarande? Det är frågan. Det är svårt utan kompass, ni. Jo, det är mörkt. Vad fan är det en kompass, ni? Kompass, ni? Ja. He's got a pumpy. All right, my man. Men vad? Ja, jag ska fan flytta till London och bli en roadman, alltså. Nej. Väg, man. Nej. Wait, vad fan? Jag har hittat en väg. Det står inte wow. Enligt mina planer. Du är så duktig. Oj, jag håller på att tappa liv nu. It's been an honor. Ja, honor, honor. Om jag har tagit mig upp för rätt kulle, I can drink some vaser. But I'm not sure that I have. Ja, maybe. Nu känns det som att det går nio för. Fan, är det möjligt? Fan, är det omöjligt? Fan, är jag. Åh, oh, jag tog mig till rätt ställe! But I'm gonna die. Probably anyways. För jag kan ha några kompisar här. Oj, nu blinkar det. Jag måste ta mig på det här. Måste göra åt något, åt matutbudet i den här basen, tycker jag. För nu är det bara katt, mat och ruttna äpplen kvar. Ja, vi har faktiskt inte fokuserat så mycket på att hitta mat på senaste. Det mest varit. Ja, vi måste ha mer vapen. Vapen. Vi har mer samma vapen som är skit. Nu är jag på trasiga bron. Åh, oh, jävlar vad snabbt du har sprungit ändå. Jag ser ingenting dock. Så jag är lite glad att jag har kommit hit. Ja. En jävla massa zombies på vägen. Jag ser bara ytterst lite konturer. Jag ser konturerna på, eller linjen på det här. Ja, det är det många som lurkar. Metallräcket längs vägen. Det är enda anledningen till varför jag hittar. Ja, vi såg dem förut. Ta det slutet och slutet. Fuck. Ja, coola. Ah, nej. Alltså det är någon, det är någon som kommer in och fiser i mitt rum hela tiden. Jag fattar ingenting. Rätt otrevligt. Okej, så när jag har sprungit över trasiga bron, då ska jag rakt sydväst för att komma till basen. Jag är snart hemma ju. Ja! Mina pojkar och vänner. Kom, gör en sällskap! Gör en sällskap för mig! Gaming, jag ska gå och ta mig en matbit. Det gör you du. You do that. Till gaming snart. Yes. Gaming snart. Vi har en fiendebas vi ska ta oss in i. Mycket yep. Fin, mycket fin. Puss på er! Hej då, puss puss. Hej då pojke, hej då pojke. Matilda, ändå varje gång vi går ut på ett uppdrag så hittar vi ett nytt uppdrag. Ja. Oh. That's our story. On the first day of our story, our future seemed so bright. The quest goers. Nej, just det, beställde mat. Wait, okej. Okay, so jag har ett skott, precis. Ja, inte mitt skott i alla fall, för jag är skott långt bort. Som jag springer här så ska jag kunna se konstiga tornet någonstans. Och det är lite svårt att se i mörkret, va? Ja, jag chansar mycket här nu med min jävla glowstick igång. Och här ligger papper. Det är ju ett tydligt tecken på att någon har varit här och skrivit brev. Ja, jag ser konstiga tornet. Pugers. Umegud, pugish. Jag kommer, Darwin. Ja! Blir ni arga på mig om vi beställer Burger King? Nej. Timmy säger nej. Nej, jag skulle väl inte säga att jag blir så arg, men jävligt besviken. Ja, men det kan jag förstå. Nej, jag kan förstå cravingen. Ja, men det var länge sedan. Och nu slant jag med fingret, så nu är det beställt. Ja. Gott. Jag åt faktiskt på Burger King i helgen. Jaha. Det var inte så gott. Vad hade du för ärende där? Nej, bara
Något. Äta mat. Ja, det var exakt mitt ärende faktiskt. Vad jävlar. Nej, jag testade deras plant-based burgare, men de var sådär. Ja, men köp en med kött då. Är inte de som har, vad heter det, Impossible Burger? Hallå, Colibrin. Nej, jag tror inte. Chat is, I don't know. Det finns ju två, kan vi få alla två, som sitter och lurkar just nu, kan vi få er favorit-emote i chatten? Ja, precis. Och det är någon... vet, den var onajs, jag håller, jag vet inte fan. Det är ju någon restaurang igen nu som... Ja, är det de som har Beyond kanske? Ja, det kan det vara. Donken har väl någon egen, men den är också ganska god. Men jag gillar inte Donken. Fuck Donken. Det som är så gott. Ni, vi två. Jo, garlic and bacon burgaren är ju... Oh. Inte smakat. Det är min sylt. Det är min sylt. Jag försökte kolla Discorden om det är någon som har skrivit, men det är aldrig någon som gör det. Det är tråkigt. Vi skriver ju inte när vi dör. Nej, men jag dör aldrig, så att det är inte så... Jo, du har faktiskt dött en gång. Ja, det har jag först. Men det var länge sedan. Och ett annat liv. Vad var det då? Nej, jag vet faktiskt inte om du dog. Det var väl att wipen kom? Ja, det var det. Fine. Men har jag blivit skjuten någon gång? Jag tror inte det. Du dog, jo, du dog av att vi ramlade, eller att du ramlade ner från den här stegen. Ja, right, just det. Jag bara dött av mig själv, ja. Av dina egna problem. Mm-hmm. Fan, alltså jag är lite förvirrad. Prosit. Där, jag. Vem var det som fes? Jag vet inte, jag. Jävla arg. Var är det jag som gör det, hörs det mycket tydligare. Inte alls den här mes. Ja, de förklara senast att det är Hubert som kommer in och fiser i hans byxor, så att jag vet inte. Mm. Och så tvingar han mig att dofta. Mm. Det låter typiskt. Skånsk gas. Skånsk gas. Mm. Naffi. Asagott. Asagott. Fan är det här för jävla hello. Hiking pants. Va? Är du här? Jag är här. Jag är här. Ser du min lampa eller? Nej. Ser du den inte? Det är ett bra tecken. Kollat. Ja, för att det är klassiskt att man ser det genom husen. Jo, det syns. Ja, där. Ser du nu då? Nej, nu står jag och kollar rakt in i en pelare. Ja, eller för att jag släckte den. Ja, det kan jag också. Nu börjar det bli lite ljusare igen, tror jag. Eller nej? Nej, det var månen som har stigit lite. Månen stiger. Blodet rinner. Fuck you, Nalle. Nej. Så du fuck you, Nalle Puh? Ja. Identifiera dig! Piotr. Välkommen. Välkommen! Jag ser ingenting. Välkommen hem till mig. Jag heter Piotr. Det här... ska vi se... Du förklarar så himla bra, Elin! Jag är stolt över dig. Öppen. Är den låst? Den är låst. Den är låst. Varför kan inte... Hallå? Vart är jag? Borde inte jag kunna se låset där? Kan du avläsa min morsekod jag gör med lampan nu? 3. Jajamän, snyggt! Där. 1, 2, 3. Åh, fy fan! Timmy, det var ju för helvete! Krämig alltså. Fast ändå lite torr. Det var konstigt. Mm. Torrt krämig. Torrt och krämigt. Det är en vandrande motsägelse. Då ska vi se, vart är jag nu då? Ja, men ditt slem. Jag är ju väldigt långt bort faktiskt. Det går sådär för mig här. Mm, och jag tänker inte hjälpa dig. Det är läskigt att springa ner för backar i DC, men det är ändå läskigt att springa ner för backar i DC när det är mörkt. Kan du tända? Ja. Kom se lilla bojke. Var är du? Ja, där. Du kan komma in. Inte upp på den här stenen. Epilepsi, go brr. Nu ska vi se. Jag måste hitta lite medicin. Oj. Var är ditt ljus?
Mm-hmm. Jävla uggla. Jävla uggla. Jävla uggla. Uggla. Uggla, uggla, hoppas att vilken dag. Faglund, en... vad fan. Faglund. Nu. Nice, jag har en SVD med två mag. Let's go. Det var det som var tanken, spaghetti pappan. Usch. Det är bra, gå och höra. Va? Spaghetti. Det är Abu Hassan från Lilla Al-Fadji. Har inspirerat den rösten. Oj, det var väldigt lätt. Kom så liten burger. Legendariskt program. Presidenten leder Sverige. Har vi 56 någonstans? Det har vi. Jag dog ju med allt nu typ. Du är ju hopplös alltså. Nej, inte så hopplöst. Mest dåligt. Ja, det har du i och för sig rätt i. My bad. Jag mår bra, Kolibrun. Hur mår du? Varför har jag förkylning när jag inte vill må dålig? Svensk doktor Bolag. Ja, tre. Okej, vid den här ekan kommer jag att hitta tetracyklin, tetracyklin. Det är fint, tetracyklin. Nej, vad var det där? Det var en burlapsack. Burlapsack. Shame, shame. Jag är ledsen, men det fanns lite mat i bilen. Nu äter jag den, bara så att alla vet det. Ja, jag kör på det. Ja, det är mat ska vara ska är till för att ätas. Ja. Straffet är ett nackskott. Ja. Mm. Hörde från Timmy först och sen säger jag det med. Det är straffet är ett nackskott. Det skulle fan vara skitjobbigt. Living around. Får inte äta, annars skjuts du. Ja. Och hör sen. Jävla. Och hör sen. Hör sen. Hör sen. Och hörseln. Hörseln. Den är ändå här på 30 år. Säg jag var barn. Hörseln. How's our week met, madam? Hallå, Basse Lauren. Tack så mycket för 5 månader. Nu är det vitt, äntligen. Hearts in the chat, Basse Lauren. Min vecka är bra. It's good. Ja, jag menar att det är inte rasist, utan det är liksom mätaren är vitt. Ja, det är bra. Va? Det är ingenting. Jag har inte hört någonting. Nej, fan, är det, nej det är bra. Vad gör du? Hörseln. Det är en jävla slem. Jag har inte hört någon hörseln. Jag har inte hört sedan 1955. Det är ganska länge sedan. Efter andra världskriget. Jag kom hem från kriget och frugar, kärring, skrek ju öronen på mig. Så... Inte så här att han hade liksom blivit döv av något skott, utan när han kom nej. Hem så här. Han tyckte jag kom hem så sent, så skrek hon. Vips, så var jag döv. Jag har det varit! Vad är det då? Ingen giltig ursäkt att vara i krig. Kom hem i tid för fan. Satan. Ja, det är sjukt. Ja, galet. True story. Ja, jo, ja, men det, jag tror det. Ej, fan. Åh, oh, shit. Jag ska till polishuset. 112 här är vi. Det här är inget polishus. Jo, det är det faktiskt. Är du långt bort? Jag är just nu i Warren Cove. Det känner jag till faktiskt, för det såg jag på kartan på vägen. Jag hittade ett par Lemas Mag, by the way. Oh, det var synd att du inte fick med dig min Lemas då, som jag hade på mig. Mm, jo. Lismas. Lismas. Och en väst, det kan man tacka sig för. Oh, hallå. Hej Oskarut, hello gamers. How you doing? Det var väl inte den hade bästa military runen. Hade du en trevlig stream? Ah, welcome gamers.
Nu, jag har... Har ni hittat på för något kul då? Jag har CR... Nej, vad fan är det här? Det här är bara skitvapen, va? CR-61 Scorpion och OTS-71. Är det något att ha? Nej. Var spelar ni för någonting? Men finns det plocka? Nice. Eller is behöver vi hitta? Was it good? Did you have fun? Did you win? Did you get all the loot? Did you win? Did you get all the loot? Kryp in i det där lilla tältet och tänk. Åh, vad mysigt. Vi spelar DayZ med två, Timmy och Darwin faktiskt. Ja, jag ser massa mag. Scrolla. Uppåt. Jag ser inga vapen. Jag har inte sett sen 1932. Är det Robin som har lagt in en fucking sporter igen, eller? Han såg inte innan han åkte till kriget, eller? Här, den här sporten kan ta och flyga åt fan ditåt. Har hej. Vad fan, kastar du ut våra sporters, eller ska vi ströka det? Vem är det som lägger in dem? Jag vet inte. Robin, garanterat. Han sa att han hade en sporter förut. Ja, men det spånar nu. Vadå Darwin the Fish? Fisk. Det vet inte du. Vad ska jag ta för något kul då? Ja, det hade roligt. Jag vill snipa folk. Ja, då tar du någon sniper va? Ta en mosin. Mosin är bra, men du har inget sikte till den. Nej. Ja, det ligger ett hunting scope intill, är det bra? Ja, men det går inte att sätta på den. Aha. Vissa nej. Vapen inte platsar bra. CR-527. Fan är jag nu. CR-527 behöver mag. Men du har där och det ligger mag om du scrollar ner till dem och så har. Ska jag bara slänga av med de här vapnen? Är det något? Alltså det är bara slänga på marken. Nej fan, har vi inga sådana mag? CR-527? Mhm. Va? Jo, vi hade ett sånt mag. Jag lägger det bredvid. Det har vi visst, det har jag sett. Är det du? Just det. Nej, Kolibrin Darwin är en gammal man från Stockholm. Inget barnprogram här. En gammal man från... Den äldsta. Jag har varit gammal sedan 1929. Han har varit gammal längre än du har levt. Ja. Jag har varit gammal längre än vad du har varit ung. Va? Det är nog sant det också faktiskt. Jag föddes jävlar. Du blev ung sen. Benjamin Knapp. Benjamin Knapp. Jag är unga ungdomar nu för tiden. Lyssna bara på Benjamin Ingrosso. På min tid var det Benjamin Knapp. Och jävlar. På min tid var det Mozart. Håll inte på hörni. Nu lägger vi av. Alltså jag snackar om zombisarna här. De är taskiga mot mig. Nu tog jag en SK-5966, skulle jag gissa. Det går väl om en sån? Nej, men jag vill ha... Vänta. Jag visste, 527, det var den vi var inne på. Den såg mörkt. Ja, den ligger med scope. Den är worn, så det är helt okej. Ligger ett mag bredvid. Nice. Men vi har bara ett mag till den. Mhm. Börjar gå om sönder ofta, eller? Nej. Det är bara att vi har gjort oss av med massa skit. Jo, men jag tänker, varför skulle man... Jaha, okej, nej, det var inte vagt. Så, nice scope, fan vad gött. Flytta upp vapnen. Så det är lika mer organiserat. Nej. Just det, jag hittar två mag till Skaren nu, men... Asså! Jag har hittat hem till en hospital. Kanske den kan ge mig ett piller, man... Eller saknar, vad hette han, Pillemons? Pulver, nej. Pillemons. Vi växte upp. Pulverhans. Pulverhasse. Som unga män ihop. AR9. Det är 9-19 ammo, det har vi inte så jättemycket med. Eller? Men jag har ju redan fet sniper, ska jag ha... Man vill väl ha något mer auto också, tänker jag. Ja, något close combat. Men välj ordning för det. KAS 74 U, kanske? KAS. Det är AK. KAS. Är den bra? Alltså, den. Auto behöver inte vara det bästa i hela världen, tänker jag.
Den är väl det sämsta av alla. Jaha. Ja, 8 tror jag. AEK. Satan, här var det folk. AEK kan du använda. Ja. Ja, okej. Okay, cool. 56 finns inte as mycket ammo då. Det är det som är problemet. Mm-hmm, här är något borta som lyser. Kan gå och kolla där då. Du lyser ju också ganska rejält. Jag stängde av den nu. Fan, det lyser liksom om taket på det här militärstället. Ja, men då är det nog inget. Jag brukar kunna lysa bara ibland. Ugg liksom. Yes. Men kan vara något, kanske. Nej, hela taket lyser. Då är det buggat. Du är buggad. Du är buggad. Nej. Jo, sa jag. Kråka för mig själv. Han är stegen. Rör mig inte när jag pratar. Hitta inte stegen! Ah! Vad... Vad är det för mark till den här A-ikon? Det är det som sitter i. Ah, jag skulle bara se under vad. Just. Jag vet faktiskt inte vad det är för mag. Just det, jag är blöt och håller på dörren. Men det sitter något i, tror jag. Ja, det är det. Men det är tomt. Nej. Jo. Är det? Den är rätt död. Okej, vänta, jag kan hjälpa till om en sekund. Du är så snäll. Och så gick jag där. Okej, jag är där. Jag är snart framme vid Samson Cross, alltså. Det är den. Den behöver vi inte. Den behövs. Aj! Aj! Fick ont fick jag. Det är okej för mig. Ska vi se. Men hallå? Kan jag få... Hello? Hallå? Jag måste nog logga ut lite snabbt och logga in igen. Nu får lite fryslag här ibland. Jag tror att jag måste starta om dig tjej. Oj, oj. Just där. Nu ska vi se. Ja, just det. One in the chamber, ja. Och så två i magget. Yes. Nej. Tack så mycket, Erik Potato. Hur länge ska ni streama? Jag vet faktiskt inte. Vad fan är klockan? Klockan är 10:06. Nej, så det var retro. Och så vill vi ha den. Eller lite tag till i alla fall. Och den har ju då... Mag... Ja, den har mag i sig, men den har ingen skott. Hallå, mega man. 5:56:45. 5:56:45 är ju det som vi har minst om nästan. Ah, shit.